Vem är Gud för dig? Det är min fråga. Om du fick den här frågan i kön på ICA Maxi eller City Gross eller av din granne lite snabbt så här bara när ni passerar varandra och du säger god jul och Gud välsigne dig kanske du säger till den här personen och den här personen stannar upp. Ja, vad menar du med det? Vem är Gud för dig? Frågar han. Vad är ditt svar? Om du hade 30 sekunder på dig att säga någonting om vem Gud är för dig, vad skulle du fylla de 30 sekunderna med? Eller 15 sekunder, eller kanske 10 sekunder, kanske det som vi har verkligen får en chans för människor att lyssna. Fundera på det, för jag tror att det är bra om du har svar på den frågan. För tänk om någon ställer just den frågan. Vem är Gud för dig? Berätta någonting om vem han är. Vad har du upptäckt om Gud den senaste veckan, till exempel? Har du upptäckt något nytt om Gud? Eller har din upptäcktsresa på något sätt stannat av? Ja, då hoppas jag att du ska få ny näring och ny energi den här julen att faktiskt upptäcka mer av vem Gud är. För julen, tänker jag, julens budskap handlar ju väldigt mycket om att Gud kom nära oss. Han kom till oss. Gud kom nära. Det blev en nära Gud på något sätt. En Gud som inte är långt borta, en Gud som inte är fjärran, en Gud som inte känner, en Gud som inte bryr sig om, klev ner, blev människa och gick på den här jorden så att vi skulle förstå vem han är. Det är ju julens budskap. Vi ska läsa texten för idag från Jesaja, det 9:e kapitlet och vers 2-7, och vi ställer oss upp och läser de verserna. Och när vi läser de här verserna, tänk då på att det här skrevs ungefär 700 år. 700 år profeterar Jesaja om att Jesus ska komma. Och hela Jesaja bok är full av profetior om vem Jesus var, hur han skulle komma, var han skulle bli född, vad han skulle göra och så vidare. Och så profeterar han, och vi läser de här verserna, Jesaja 9, 2-7. Det folk som vandrar i mörkret ska se ett stort ljus. Över de som bor i dödsskuggans land ska ljuset stråla fram. Det folk som du inte givit stor glädje låter du bli talrikt. De ska glädja sig inför dig så som man gläds under skördetiden. Så som man fröjdar sig när man delar byte. Till deras bördors ok, deras skuldrors gissel och deras plågares stav bryter du sönder. Liksom i Midjans tid. Ja, varje stövel buren under stridslarm och varje mantel vältrad i blod ska brännas upp och förtäras av eld. Ty ett barn blir oss fött. En son blir oss given. Och på hans axlar vilar herradömet. Och hans namn är under, rådgivare. Mäktig Gud, evig fader, fridsförste. Så ska herradömet bli stort och friden utan slut över Davids tron och hans kungarike. Det ska befästas och stödjas med rätt och rättfärdighet från nu och till evig tid. Herren Sebaots nitälskan ska göra detta. Herre, vi tackar dig för ditt ord. Herre, vi tackar dig för Jesajas ord, Herre, som du talade till honom, Herre, 7 år innan Jesus skulle födas in i den här världen, Herre. Tackar dig för ditt ord som vi får hämta styrka, uppmuntran och kraft ifrån den här dagen, Herre. Be att du ska öppna ordet för oss, Herre. Ge oss nya insikter, Herre. Tala till oss, uppmuntra oss, utmana oss, Herre. Jag ber i Jesu namn. Amen. Amen. Varsågod och sitt. Det är ju intressanta versar. Och lite oväntad vändning, tänker jag, i de här verserna när vi kommer in i vers 6. För de första verserna, och läser du även kapitlet innan, så målar ju Jesaja upp på något sätt den tidens hälsa. Vad hände då? Det var mörker, det var stridslarm, det är orättfärdighet, det är orättvisa. Det är inte så långt ifrån den beskrivning som vi skulle kunna ge på våran värld som vi lever i idag. Så målar han upp den här bilden av den här mörka, mörka, mörka världen och mörka tiden. Och då kan man ju tänka sig att på något sätt crescendot i den här versen skulle ju vara att och Gud snäppte med fingrarna, eller Gud andades på jorden och all orättvisa försvann. Allt krigslarm tystnade,
Allting som var fel, allting som var mörkret förbyttes i ett bländande ljus. Eller kanske, och Gud sände hela sin änglaskara över jorden och allting förvandlades och allting blev bra. Det skulle ju på något sätt vara på något sätt en väntad respons på det Jesaja målar upp i de första verserna. Men när han har sagt det här som han gör, som vi läser i verserna 2-5, så kommer vi in i vers 6 och så händer någonting. Och så kommer någonting väldigt, väldigt oväntat. Direkt efter den här mörka, mörka, mörka bilden som målas upp, så kommer det till ett barn blir oss fött. Va? Ett barn? Men kom igen. En son blir oss given. Men Gud, du ser ju allt mörker. Du ser ju allt elände. Du ser ju all orättvisa. Du ser alla de människor som vandrar i fel riktning. Alla de som inte förstår vem du är. Och så kommer du med ett barn. Och det här är på något sätt den liksom stora paradoxen, eller den stora breaking news när det gäller julens budskap. Ett barn blir oss fött. En son blir oss givet. Alltså Gud själv är svaret på den mörka tid som rådde då och som råder nu. Gud kliver ner. Gud kliver in i mänskligheten. Han kliver in i ditt liv, han kliver in i mitt liv, han kliver in i våran vardag. Det är en son som blir given. Det är ett barn som blir fött. Det är något så otroligt gudomligt oväntat med detta. Vi är ju så van med berättelsen, så vi läser de här verserna och vi tänker egentligen inte på hur chockerande de här orden var 700 år innan det skulle ske. Ett barn, vad kan ett barn göra? Jag menar, det är ju gulligt, det är fint, det är vackert. Och julen tillhör barnen, säger vi på något sätt, för att vi älskar det gulliga, det mysiga, det varma runt julens budskap. Men det här barnet var ju Gud själv, eller hur? Det var Gud som klev ner i mänskligheten. Det var Gud som tog sin boning ibland oss för att allt skulle bli någonting helt annat. All skillnad skulle göras. Gud som kommer nära, en Gud som kommer till oss. I Zakaria 9:9 står det: fröjda dig stort, dotter Sion, jubla, dotter Jerusalem, se din kung kommer till dig. Jesus, Gud själv, kommer till dig. Det är därför ett barn blir fött. Det är därför en son blir given. Det är därför inte Gud snäpper med fingrarna eller andas på oss för att på något sätt återställa allting till på något sätt hans första plan, utan han kommer själv. Han går den långa vägen, han tar det fulla priset, han tar den fulla konsekvensen och kliver nära oss, nära dig och mig. Gud kom för att vara med oss. Alltså långt innan på något sätt han skulle göra en massa saker. Naturligtvis Jesus kom med ett uppdrag. Det var liksom, siktet var inställt på korset. Det var från krubban till korset. Det fanns en plan för att frälsa mänskligheten, att ta syndens pris på sig. Men han kom också, och kanske ännu mer, för att visa vem han är. Och allt det Jesus gjorde baserades på den han är. Där kämpar ju du och jag som människor. Vi på något sätt, vi blir ibland förtvivlade på oss själva för att vi gör saker som inte riktigt är oss, eller hur? Har du ibland sagt någonting till någon människa som du ångrar för att du tänker att det där var inte riktigt jag som sa det där? Eller du har gjort någonting och du ångrar det för att du tänker att det var inte riktigt, jag var inte riktigt mig själv. Jesus är alltid sig själv. Så fort han säger någonting, så fort han gör någonting, så är han sig själv. Allt det han gör, allt det han säger kommer utifrån att han är 100% sann med den han är. Därför han kom, för att visa vem han är. För att vara, för att på något sätt vi inte skulle bara på något sätt skulle gå från tacksägelse och lovprisning, så går vi till tillbedjan. Du vet, när vi tackar Gud, när vi lovprisar honom, så är det oftast fokus på det han har gjort. Och att han ska hjälpa mig och
hans stora under, hans mirakler. Vi tackar honom, vi prisar honom. Men när vi stannar kvar i den tacksägelsen, den lovprisningen, och du känner ibland att du förflyttar dig in i tillbedjan, då sker ett skifte. Du går ifrån att fokusera det han gör till att förstå vem han är. Och då är det på något sätt det som får all fokus. Vem Gud är. Gud kom för att visa vem han är. Så verklig gemenskap, julens budskap, handlar mycket om att förstå. Vem är Gud? Vem är Gud för dig? Beskriv honom. Och det där är ju både härligt och besvärligt, för att det finns någonting med närhet som vi ibland ryggar bort ifrån. Vi vill ha nära gemenskap med varandra, säger vi. Vi säger att vi är en öppen kyrka med hjärta för människor. Vi tycker att alla människor måste få känna på vår gemenskap. Och alla människor måste få förstå vem Gud är och få den här nära, intima gemenskapen med Gud. Men närhet kan ibland vara någonting väldigt otäckt. Närhet kan göra att människor backar undan och säger: nej, men jag vill ha min integritet. Kom inte för nära. Och så är det med julens budskap också. Krubban är fin. Den är vacker att se på. Den vill jag komma nära. Julens budskap. Men sen kommer påsken. Och då säger man: nej, det där blev för otäckt. Det där kommer för nära. Jag vill ha krubbans Jesus. Men inte korsets Jesus. Jag vill ha det varma, det goa, det nära. Liksom. Barnens tindrande ögon. Men jag vill inte ha blodet som rinner ner från hans panna när törnekronan trycks ner på honom på påsken. Men det är samma Jesus. Det är samma närhet. Så att när vi söker honom, när vi ska förstå vem han är, då är det Jesus, både från krubban till korset. Han visar vem han är. Att tillåta honom att komma nära. Sen är det ofta så att ibland så vill vi ha en Gud till våran avbild, inte till hans avbild. Men när Gud skapade dig och mig och människan, då står det i första Moseboken: låt oss skapa människan till vår avbild, står det. Men människan har i alla tider, tror jag, hela tiden kämpat med att på något sätt skapa en Gud till min avbild. Någon Gud som passar mina uppfattningar, min teologi, den jag är, det jag tycker är viktigt just nu, sån är Gud. Och så försöker vi forma Gud till våran avbild. Antingen så är han på något sätt en Jesus som bara är kärlek. Ja, han är kärlek. Men han är också helig. Han är rättvis, men han är också rättfärdig. Eller också vill vi ha någon form av självhjälps-Jesus som liksom bara som ger oss liksom 5 punkter till ett fantastiskt liv nu. Om du bara följer de här punkterna så kan du leva ditt bästa liv just nu. Och du kan bli framgångsrik i världen. Och du kan vinna stora segrar. Och människor tycker om dig och så vidare. Ja, det finns väl sanning i det. Men det är inte bara det. Det finns mycket mer i vem man är. Så vi försöker forma en liten Jesus, en liten gudsbild efter våra uppfattningar. Så stannar vi där. Men har du upptäckt någonting mera? Sök honom, sök hans närhet och upptäck att han är mycket, mycket mer än det. En Gud efter vår avbild, eller en Gud som kommer för nära. Det kan vara saker som hindrar oss från att lära känna honom som han verkligen är. Och sen naturligtvis tidigare erfarenheter. Vi säger att Gud är som en far. Jag är övertygad att även i det här rummet när jag säger det så har du svårt att se någon relevans i det jag säger. För din far var inte kärleksfull. Han kanske inte ens var närvarande. Du kanske inte vet vem det är. Och när han var närvarande så var han allt annat än varm och kärleksfull. Din far kanske var en person som svek dig. Din far kanske var en person som satte en prägel på dina julfiranden som du helst vill glömma. Så när vi säger i kyrkan att Gud är som en far, då får vi förstå att det är en stor del av mänskligheten, av befolkningen idag, som inte kan relatera till det.
Så vi måste hitta andra bilder, andra sätt att kommunicera vem Gud är. För han kom till oss, en son blev oss given, ett barn blev fött. Att lära känna Gud, det är ju det viktigaste, tror jag, i julens budskap. Att lära känna honom lite till. Även vi som har känt honom i många, många år. Att våran bön får vara: Gud, jag vill lära känna dig lite mer idag. Låt den här julen få bli en tid då vi får umgås tillsammans. Jag får upptäcka kanske en ny egenskap hos dig. Ett nytt karaktärsdrag som jag kanske bara har läst om. Men nu får jag erfara det. Jag får upptäcka vem det är. Paulus i Filipperbrevet 3:8. Och Paulus som var lärd, han var teolog, han kunde sitt ord, hade en otrolig erfarenhet, han var en missionär, han var apostel, han var pionjär, han startade församlingar, han byggde församlingar, han växte församlingar och så vidare och så vidare. Men så ändå ger han det här uttrycket i Filipperbrevet 3:8. Därför räknar jag allt som förlust. Jag räknar allt som förlust. Därför att jag har funnit det som är långt mer värt. Kunskapen om Kristus Jesus, min Herre. Eller som Message Bibel säger: jag lämnade allt sådant därhän för att lära känna Kristus personligen. Alltså, även om du får vara med om fantastiska saker, även om du har så mycket att tacka Gud för, även om vi får se mirakler, så finns det en sak som är starkare och viktigare än så. Och det är kunskapen. Den intima, personliga relationen med Gud. Och det är varför han kom. För att vi skulle förstå lite grann vem han är. Han var inte längre Gud på avstånd, han blev Gud när. Han blev Gud som kom till oss. Att bli djupare och mer intimt bekant med Gud själv. Amen. Det är ju fantastiskt. Gud kom till dig. Han kommer till dig den här julen. Och det är så att vi relaterar ju till människor. Men jag tror också att vi relaterar till Gud utifrån vår kunskap om honom. Så att din relation med Gud på något sätt definieras utifrån hur mycket du känner honom. Så funkar vi som människa till människa, och så funkar vi som människa till Gud. Du vet att när du kommer hem hos riktigt, riktigt goda vänner, så du känner liksom, du går in om dörren, du tar av det, du kan nästan slänga upp fötterna på vardagsrumsbordet, fast du gör inte det för att du är så bra uppfostrad. Men du skulle kunna göra det utan att någon reagerar, för du är hemma hos riktigt goda vänner. Och man kan fritt prata med varandra. Och vi känner att vi har nära en god, kärleksfull relation. Du känner att du behöver inte väga varje ord på något sätt, utan du kan vara fri, du kan vara öppen. Den känslan, jämfört när du kommer in i ett hem, möter en person för första gången och du nästan är på ett niande, fast det gör vi aldrig nu för tiden. Men du säger du, men du känner inte personen. Tänk att du kan lära känna Gud på ett sätt så att du kan bara slappna av. Du kan bara koppla av. Du kan samtala med honom utan att behöva väga orden. Du kan sitta tyst. Du vet, ett kännetecken på en god vänskap är att man inte behöver prata hela tiden. Det vet ni som har varit gifta lite längre. Att ni kan ju säga någonting på morgonen till er man eller till er hustru, och sen får du svar på kvällen. Och däremellan är det relativt tyst. Men ni är båda trygga i det. Det blir liksom inte liksom, vad ska jag hitta på nu? Vilken jobbig tystnad det blev nu. Nej, men du kan slappna av. Och det är ett bra kännetecken på relationen med Gud. Att ta en promenad med Gud och ingen av er säger något. Och du kommer tillbaka här och säger: nu har jag varit ute och haft en promenad med Gud. Ja, vad sa han då? Nej, ingenting. Ja, vad sa du då? Nej, ingenting. Jaha, men ja, vi har umgåtts. För att vi har lärt känna varandra. Vi förstår vem man är. Den här nära, intima relationen med Gud. När Jesus ska summera sin tjänst i en bön, vi läser det i Johannes 17, så refererar han flera gånger till Guds namn. Om ni kommer ihåg där vi läste nu i Jesaja 9, så står det: och hans namn ska vara.
Och när Jesus relaterar till Gud och till den här relationen och summerar sin tjänst i Johannes 17, så tar han på flera ställen där upp just: och jag har gjort ditt namn uppenbart. Så står det så här i Johannes 17 och den sista versen, 26 versen: jag har gjort ditt namn känt och ska göra det känt för att den kärlek som du har älskat mig med ska vara i dem och jag i dem. Jag har gjort ditt namn känt. Det här med Guds namn, det står ju för vem Gud är. Guds namn står för hans karaktär, hans personlighetsdrag. Det står för att förståelsen av att de olika sidorna av Gud, det är Guds namn. Och vi ser det i mycket av profetiorna, och hans namn. En son blir oss given, ett barn blir fött, och hans namn ska vara. Det står för vem han är. Och att lära känna Guds namn, det vill säga de olika egenskaperna av vem Gud är, det är att komma honom nära. Och det är att både lära känna hans namn, inte bara kunna liksom rabbla dem utan till, men också kunna lära känna dem så att du får erfara vem Gud är. De olika namn som Gud har. I Jesaja 9:6 står det också, och hans namn som vi läste, och hans namn är under, rådgivare, mäktig Gud, evig fader, fridsförste. Om du fortsätter att läsa genom hela Bibeln så finns det en mängd olika namn på Gud. Elohim, Gud skaparen. Elohim Shaim, den levande guden. Abba, Gud vår far. Jehova Jire, Herren förser. Jehova Shalom, Herren vår frid. El Elyon, suverän Gud. Elkanna, avundsjuk Gud. Ja, vad betyder det? Ja, läs Bibeln, undersök vidare. Elroi, Herren som ser. Jehova Roi, Herren min herde. Jehova Nissi, Herren mitt baner. Och så finns det flera namn på Gud som talar om hans egenskaper, hans karaktär. Och Jesus kom för att göra Guds namn uppenbart för dig och mig. Det vill säga, han kom för att visa vem han är. Och den han är, sådan talar han. Den han är, så agerar han. Om du ska förstå hur Gud agerar, lär känna Guds namn. Lär känna Guds egenskaper. Lär känna lite mer om vem han är. I psalm 9:11 står det: de som känner ditt namn litar på dig. Ja, det är logiskt, eller hur? För om du känner en människas egenskaper, om du har lärt känna en människas karaktär, då litar du mer på den personen än en person som du inte har lärt känna eller som du bara vet känner lite ytligt. Det är logiskt. Alltså, den som känner ditt namn litar på dig, för du överger inte dem som söker dig, Herre. Gud handlar utifrån den han är. Han talar utifrån den han är. Och det är därför Gud kom till oss. Så vi skulle förstå vem han är. Guds egenskaper. Och sen är det så, avslutningsvis, så vill jag säga att Jesu plan när han kom, det var ju att visa vem han är och sända oss på liknande sätt. I Johannes 20, när... Nu är vi framme vid påsken här, nu är vi glimtar, vi bläddrar fram lite grann, vi tjuvtittar lite grann vad som händer efter julen, och då kommer ju en påsk. Och i Johannes 20, när Jesus har dött, han har uppstått, han har visat sig för några av lärjungarna, och sen så sitter lärjungarna bakom stängda dörrar, de är rädda, så kliver han rakt genom dörren och så säger han: frid vare med er. Han säger det två gånger, han visar sig för lärjungarna, och så säger han de här orden: som Fadern har sänt mig, sänder jag er. Och så står att han andades på dem och säger: ta emot den helige ande. Så precis som Fadern sände Jesus till världen, alltså inte sitter och dikterar till världen, inte predikar till världen på avstånd, inte snäpper med fingrarna och liksom utraderar orättvisa, utan väljer att komma till oss. Bli ett barn, födas in i den här världen. Visa vem han är. På samma sätt sänder han oss. Vi som Guds församling, att inte predika till världen, inte att förfasa oss över världen,
inte att liksom bara förbanna mörkret, utan han sänder oss så att människor som inte känner honom ska förstå vem han är när de möter dig och mig. Det är en enkel, men en svår sanning. Så när du möter människor den här julen, då ser de en liten bit av Gud i dig. Inte för att du ska bli kax och arrogant och säga liksom, wow, här kommer jag. Utan för att vi ska ödmjukt söka Gud. För människor förstår Gud utifrån på vilket sätt du reflekterar hans egenskaper. Det är både goda nyheter och utmanande nyheter. Så när vi möter människor så utmanar jag dig och mig. Säg god jul, men säg också Gud välsigna dig. Tänk om alla vi från nu fram till jul. 5 personer du möter de kommande 2 veckorna. Säg god jul och Gud välsigna dig. Jag lovar dig, du kommer säga god jul många, många, många gånger från nu fram till julafton. Till människor som inte du känner eller människor som inte har en tro. Men om du lägger till Gud välsigna dig så kanske det kommer en följdfråga. Som säger, jaha, vad menar du med det? Vadå Gud välsigna dig? Jag tror inte på Gud. Och då har du en chans och kanske har du 10 sekunder, kanske har du 15 sekunder att säga någonting om vem Gud är för dig. Och vem vet, kanske Gud redan har förberett den personen. Kanske Gud redan har gjort någonting på insidan av den människans hjärta. Så när du säger de där orden så är det någonting som bara landar i god jord. Och någonting händer. De får lära känna vem Gud är. För det var därför han kom. Det är det som är julens budskap. Amen.